Okej, då kör jag, Oskar! Aj! Åh! Åh, shit! Tjenare, folks! Tyvärr var det ju ingen vlogg igår. Ja. Men idag, hörrni, ska vi troligtvis hoppa från väldigt höga höjder. Ner i vatten. Ja. Nu får ni se hur det blir. Boom! Det känns ju som Grekland. Men vad häftigt, det här känns... Ja. Men liksom, tänker ni att vi ska klättra upp här nu? Ja, nu ska vi upp och hoppa lite. Äh, fy fan Erik, det är så jävla högt. Det är svinhögt. Erik, jag kommer att skita ner mig. Fy fan, vad har du upp här? Hoppar hur? Ja, ja. Det ser ut som att åka in i berget. Åh, jäklar! Du, adrenalinet, det är bara en skidåkning där. Ja. Det var bra det blev. Ja, det blev jävligt bra. Det var snyggt! Vänta då, vänta, jag måste... Okej, kör! Det är högt! Det är ju... tuff terräng. Åh, jäklar! Det var ju jäkligt bra. Det var som att det gick i slow motion liksom. Ja, jag bara såg vattnet hela tiden. Har du det? Nu har vi hoppat klart. Jag har fått lite skador på händerna. Det är fingret. Och det. Massor med stickor. Ja, alltså jag tycker att Erik varit lite skitig på vägen ner. Så nu ger vi henne ett bad. Vart det bra på film? Snygg räddning! Hur ska vi träna när det regnar? Det är ju fan svinkallt! Ja, vi har en idé om att vi ska träna i det lilla huset vi har. Hej då allihopa! Det här var allt för idag. Och hoppas ni gillar det.